Multiplikation med heltal är ni vana vid sedan länge. Till exempel vet ni att 4 gånger 5 är lika med 20. Om jag istället skulle ta 4 gånger 0,5 så blir det lite annorlunda. Och vi ska ta ett praktiskt exempel för att förstå hur det funkar. Och då tänker jag att vi ska tänka oss det som deciliter. 4 gånger tar vi 0,5 deciliter. Alltså 4 gånger 0,5 deciliter. Då testar vi med mitt praktiska exempel. Och här har jag ett decilitermått. Så om jag fyller det så rymmer det precis en hel deciliter. Och ska jag fylla det i den här tillbringaren. Då tar vi och börjar med en halv deciliter. Och fyller på. Och vi skulle göra det här 4 gånger, som du har 4 gånger en halv. Då tar vi en gång till, en halv deciliter till. Och så tar vi för tredje gången, en halv deciliter. Och så fjärde och sista gången. Och då kan vi se här att det är svårt att se kanske att det är en tvåa, men vi ser att nästa steg här i alla fall är en trea. Och då ser vi att det är 2 deciliter. Så 0,5 gånger 4, eller om vi vänder på det, 4 gånger 0,5 blir alltså 2. Och som vi såg så var alltså 4 gånger 0,5 deciliter 2 deciliter. Alltså 4 gånger 0,5 blir 2. Det vi ser är då att produkten här blir ju mindre än det talet vi hade från början. Vi är ju vana vid att produkten blir större. Som här, 4 gånger 5 är 20. Att 20 är större än 4 som var från början. Men här blir alltså svaret mindre. Produkten eller svaret blir mindre. När vi räknade med det här praktiska exemplet så gjorde vi egentligen så här. Att vi la på, vi gjorde så här, 4 gånger 0,5 deciliter räknade vi egentligen med addition. Så vi gjorde 0,5 plus 0,5 plus 0,5 plus 0,5. Vi la ju på en halv deciliter i taget. Och då kan man verkligen se att det stämmer. Det kan bli lite lättare att förstå. Men blir det större tal och krångligare tal så är det bättre att ha en strategi än att behöva addera en massa gånger. Men det vi behöver komma ihåg nu är alltså att om vi multiplicerar med ett tal som är mindre än 1 så blir produkten mindre än det vi hade från början. Och det är det som är lite tvärt emot vad man är van vid sedan tidigare.